Det är en förfärlig historia, sa en höna. Och det var i precis den delen av stan där historien inte hade passerat. Det är en förfärlig historia i hönshuset. Jag törs inte sova ensam i natt. Det är bra att vi sitter många tillsammans på pinnen. Och så berättade hon så att fjädrarna reste sig på de andra hönorna och tuppen lät kammen falla. Det är riktigt sant. Men vi ska börja med upprinnelsen. Och den var i den andra änden av stan i ett hönshus. Solen gick ner och hönorna flög upp. En av dem, hon var vitfjädrad och lågbent. Hon la sina reglementerade ägg och var, som höna, respektabel på alla sätt. När hon kom upp på pinnen plockade hon sig med näbben och så följde en liten fjäder av henne. Där gick den, sa hon. Ju mer jag plockar mig, desto vackrare blir jag nog. Och detta var nu sagt på skämt, för hon hade gladare sinnelag än andra hönor, i övrigt som sagt mycket respektabel, och så sov hon. Mörkt var det runt om. Höna satt vid höna. Men den som satt närmast henne sov inte. Hon hörde inte, som man ju ska i denna världen för att leva i lugn och stillhet. Men till sin andra granne måtte hon dock säga det. Hörde du vad som blev sagt? Jag nämner ingen. Men det är en höna som vill plocka sig för att se bra ut. Var jag tupp skulle jag förakta henne. Och rakt ovanför hönorna satt ugglan med uggleman och ugglebarn. De hade skarpa ögon i den familjen och de hörde varje ord som grannhönan sa. Och de rullade med ögonen och ugglemor svalkade sig med vingarna. Hör bara inte på, men jag hörde nog vad som blev sagt. Jag hörde det med mina egna öron och mycket ska man höra innan de faller av. Det är en av hönorna som till den grad har glömt vad som anstår en höna att hon sitter och plockar av sig alla fjädrarna och låter tuppen se på det. Prenez garde un enfant, sa ugglefar. Det är inte något för barnen. Jag vill nog berätta det för grannugglan. Det är en sådan aktningsvärd uggla i umgänget. Och så flög modern. Hoho! Hoho! Hoar de bägge två och det ända ner till grannens duvslag till duvorna. Har ni hört det? Har ni hört det? Det är en höna som har plockat av sig alla fjädrarna för tuppens skull. Hon fryser ihjäl om hon inte redan har gjort det. Hoho! Var? Var? Kuttrade duvorna. I granngården. Jag har så gott som själv sett det. Det är nästan en opassande historia att berätta. Men det är riktigt sant. Tror vart eviga ord, sa duvorna och kuttrade ner till deras hönsgård. Det är en höna. Ja, det är somliga som säger att det är två som har plockat alla fjädrar av sig för att inte se ut som de andra och således väcka tuppens uppmärksamhet. Det är ett riktigt vågspel. Man kan förkyla sig och dö av feber och de är döda båda två. Vakna upp, gol tuppen och flög upp på planket. Sömnen satt ännu kvar i hans ögon, men han gol i alla fall. Och det är tre höns som dött av olycklig kärlek till en tupp. De har plockat av sig alla fjädrarna. Och det är en otäck historia, jag vill inte behålla den. Låt den gå vidare, låt den gå vidare. Låt det gå vidare, pep fladdermössen och hönsen kacklade och tupparna gol. Låt gå vidare, låt gå vidare. Och så for historien från hönshus till hönshus och till sist tillbaka till stället där den egentligen hade börjat. Det är fem hönor, hette det, som alla har plockat av sig fjädrarna för att visa vem av dem som blivit magrast av hjärtesorg till tuppen. Och så hackade de varandra till blods och föll döda ner till skam och styggelse för deras familj och till stor förlust för ägaren. Och hönan som hade tappat den lösa lilla fjädern känner naturligtvis inte igen sin egen historia. Och då hon var en respektabel höna så sa hon:
Jag föraktar de hönorna, men det finns flera av det slaget. Sådant ska man inte förtiga. Och jag vill göra mitt till att den historien kan komma i bladet så att den går landet över. Det har de hönorna förtjänat och familjen med. Och det kom i bladet och det blev tryckt och det är riktigt sant. En liten fjäder kan nog bli till 5 hönor.